Kungsparken i Malmö har i dagarna varit helt ockuperad av utställningen Djupfryst, morgondagens mål idag. Idén med denna, den mest fulländade av alla konserveringsmetoder, framgår tydligt av denna bild. Det djupfrysta har på några år helt erövrat den svenska marknaden och idag leder vi statistiken i Europa. Det är bara USA som konsumerar mer. Och det djupfrysta ökar för var dag. Se bara vilka sortiment. Vattnar det sig inte i munnen eller säg. Fågel och fjäderfä fryses ner och bevarar sin friska vilda smak. Det gäller hela raden läckra fåglar. Och nu kan ni få hjortstek, rådjur, vildsvin, björn, vad ni vill, var som helst och när som helst på året. Ryska krabbor, dagsfärska. Och vanliga, hederliga, svenska kräftor, fastän jag tror vi sparar dem till i augusti. Små förtjusande grönländskor representerade sitt djupfrysta fädernesland och demonstrerade det senaste så kallade grilletter, som lär vara något alldeles extra. Fruktjuicer inrangeras i skalan av djupfrysta och pass på, nu kommer det allra senaste, djupfrysta tårtor och bakelser. Göteborgarna fick häromdagen tillfälle att som första svenskar se detta hiskliga åkvidunder sakta rulla fram på det fredliga Götets gator. Det är världens snabbaste bil, engelsmannen John Cobbs, The Railton, som fortfarande håller det absoluta världsrekordet för jordbundna fordon. Två motorer på sammanlagt 1200 hästkrafter döljer sig bakom strömlinjekåporna. Bilen är fyrhjulsdriven och den går hela 240 km i timmen på ettans växel, 440 på tvåan och 633,8 km på trean, det absoluta världsrekordet. Vagnen kommer nu under 6 veckor att visas i Sverige och hälften av nettointäkterna kommer att gå till kräftforskningen. Passa på att se denna fantastiska vagn. Det är 30 år sedan Hjalmar Branting gick ur tiden. Här är hemmet på Norrtullsgatan och ett gammalt fotografi från barndomen. Kungliga biblioteket hade påpassligt anordnat en minnesutställning där riksbibliotekarien Willers var ciceron. Hjalmar Brantings son, advokat Georg Branting, var tillstädes tillsammans med fru Sonja Branting Westerståhl. Förre utrikesministern Richard Sandler hade sökt sig till KB och detsamma gällde den gamle politiska kämpen Kalle Kilbom. Östen Undén såg sig kring bland montrarna i sällskap med statsrådet Gustav Möller. Ur SS journalarkiv har vi ställt samman några bilder av Hjalmar Branting i sin krafts dagar, här som folkmötestalare i den stora arbetarrörelsens dagar. 1 maj-demonstration på Kungsgatan, där klippväggar ännu flankerar gatan. Det var på Hjalmar Brantings tid färgstarka och entusiastiska manifestationer för den stora sociala omvälvning som var på väg. Ett par bilder från centralen där stockholmarna välkomnar sin populäre statsminister efter en utlandsresa till Frankrike. Denna välkända scen finns naturligtvis på utställningen tillsammans med Richard Bergs kända porträtt. Ett lika säkert vårtecken som de första flyttfåglarna är den numera traditionella motorsalongen på Ostermans i Stockholm, som nu slagit upp portarna med knarrar och motorer av alla de slag. Vid entrén fick man lägga sin röst för eller emot landshövding Mossbergs hastighetsbegränsningsförslag. Vad nytt i år? Jo, huvudintrycket är det fostbrödraskap som ingått mellan mopeden och skotern. Mellantinget, moletten eller vad det nu ska heta, finns i alla de former. Med ökad komfort, bättre fjädring, mjukare kraftöverföring, men fortfarande med mopedens frihet från skatt och registrering. Husqvarna bjuder till och med på en sportmoped. De populära tyska fabrikaten kommer rustade med nya modeller. Alla de slag av små och originella fordon kunde beskådas på mässan. DKV har gett sig in i skoterstriden med en maskin på endast 75 kubikcentimeters motor, men med en genial helautomatisk växellåda som synnerligen förträffligt tar vara på motorkraften. De största tyska skotermaskinerna ståtar med både självstart och hydrauliska bromsar.
För den unga farthungriga publiken är det också väl sörjt. Den svenska silverpilen håller sig under 75 kilo. Men den här fullvuxna BMW-racen ska man nog handskas med lite varligt i början. Italienska Romi ser egendomlig ut. Och från England det berömda pigsvinet från AJS. En grotesk racermaskin på 230 km hastighet. Och nu väntar vi bara på den annalkande solen och värmen från de upptorkade vägarna. Så rätt vad det är så kommer snart en munter motorsång att surra från våra vägar. Vår nye skidkung heter Sixten Jernberg och här följer vi honom på femmilen i Sundsvall. Där den gamle friskusen och eviga tvåan Enar Josefsson jagade honom hela tiden. Vid Laggarberg skiljer det inte många minuter mellan de bägge storrännarna. Men vid 25 km då Jernberg gick ut på sista varvet hade vännen Enar halkat efter och blev senare omåkt av Per-Erik Larsson från Mora. 40 km från start kommer Jernberg i fin fart och Josefsson har åkt om Larsson och ligger tvåa igen. Och så går då Jernberg i mål, suverän och oberörd i det närmaste. Enar kommer lite stapplande men säkrar sin andra plats. Det är en plats som han kan gratuleras för. Det var strålande väder, lagom kallt och nästan vindstilla när SM-tävlingarna i Kubenbacken vid Sundsvall skulle börja. Den nyvordne svenske medborgaren Toivo Laurén hoppar och säkrar en ledning i första omgången. Så kommer juniormästaren Lars Wikström. Han hoppar hela 58 meter och det blir en god placering. Vinden låg lite snett och en del hoppare fick sig en snödörs vid nedslaget, men det var inget farligt i alla fall. Och så kommer Bror Östman. Det blir 60,5 meters hopp och 18,5 i stilpoäng. Och så Toivo Laurens tur igen. Striden mellan dessa bägge var intensiv och andra konkurrenter halkade långt ner i tabellen. Och så Östman i sitt sista hopp som ger honom segern. Sammanlagt blev det 220 poäng. Och så var då SM slut för den här gången. Världsmästerskapen i ishockey, men Sverige fick inte några guldmedaljer den här gången. Men kämpade strålande såsom till exempel i den här matchen mot Sovjet i Dortmund. Ryssarna går fram, men det blir tvärstopp. Svenskarna spelar utmärkt. Och nu går tvillingarna fram och det blir skott mot det ryska målet. Ryska backarna är svåra att överlista, men tvillingarna snor runt och runt. Och hela den svenska kedjan hamrar på det ryska målområdet. Men det är omöjligt, det vill inte lyckas. Svenskarna blir utan mål den här gången. Och nu kommer Bobrov som har kommit fri och kör fram i expressfart mot Lasse Svensson. Men Lasse Björn gör slag i saken och det ryska anfallet kommer av sig. Hasse Tvilling tar hand om pucken. Och så är det Lasse Björn igen. Den gossen har sannoliken kämpat under den här turneringen. Han har bastanta kilon bakom alla ledestyckorna. Första perioden slutar 1-1 och nu är Bobrov fri och skjuter, men Lasse Svensson klarar. Det är full kalabalik vid det svenska målet. Ryssarna skjuter skott på skott, men den ovärderliga Lasse klarar dem alla. Se bara här. Och där var det nära, men Lasse klarar med en parad. Och nu kommer Tumba fri. Och nu ska vi se vad det blir av att medan mister pucken nere vid planket. Istället blir det ryskt anfall. Och nu är det svenska försvaret samlat och anfallet kommer av sig i portgången. Spelet följer fram och tillbaka och den tyska publiken hejar vilt på 3 kronor som står högt i popularitet här nere i Dortmund. Ska vi inte få in det där lilla målet? Det är fortfarande 1-1. Och så då tredje perioden. Spel på plan. Och så sätter ryssarna igång. Bobrov gör en av sina berömda soloräder igen. Men den gången klarar försvaret upp det. Och så här sker en typisk bodycheck. Nu lägger ryssarna in högsta växeln och nu börjar kanonaden mot svenska målen att tillta. Och det ser otäckt ut. Nu kommer strax det ryska segermålet. Så där, 2-1. Där satt det. 2-1 till Ryssland.